God morgon allihopa. Välkomna till Futurions seminarium om distansarbete. Då ska vi sitta tillsammans här och lyssna på kloka personer som ska berätta för oss vad distansarbetet, hur distansarbetet har förändrats och hur, vad man tror om distansarbetet i framtiden. Det är Remote Lab som har gjort en undersökning tillsammans med Mattias Elg som är organisationspsykolog. Och om en liten stund så ska de få berätta om sin undersökning och presentera en rapport som de har tagit fram och presenterar idag. Den rapporten kommer vi berätta lite grann om sen hur man kan ta del av lite mer detaljerat. Men vi kommer få en väldigt fin och bra redogörelse för innehållet i den om en liten stund. Det är så, vi kommer ha hålla på i 45 minuter. Vi kommer vara klara alltså 10:45. Så småningom kommer även Antides Enarsson då, som är vd för Futuro, att delta i det här samtalet med Mattias Elg och Maria Svensson Wiklander som är då Remote Labs grundare som ska berätta lite grann mer. Under tiden så kommer man ha möjlighet att skriva in om man har några funderingar eller frågor eller tankar i chatten. Vi kommer inte ha någon öppen diskussion med. Och i den mån som det då passar in på olika sätt så kommer jag försöka stoppa in de här frågorna. Och är det så att vi inte hinner besvara frågor under själva webbinariet här så ser vi till att ta hand om dem och återkommer i efterhand så att om det är någonting som ni vill veta. Det om det. Vi ska göra så här att innan vi börjar själva presentationen så ska vi göra en liten undersökning bland alla oss som lyssnar. Jag tror att det är någonstans runt drygt 100 personer inloggade. Vi ska se här om vi nu får en enkätfråga uppe till er allihopa som handlar om hur mycket större del av ditt arbete sköter du nu på distans jämfört med innan corona. Ja, ni förstår ju vad vi menar med det. Alltså om vi jämför hur det är till exempel i år jämfört med förra året. Och vi tänkte att ni skulle svara på den så vi får en liten bild av vilken typ av personer vi har i gruppen. Vi vet ju att det finns stora grupper i samhället som inte kan förändra sin arbetssituation. De är tvungna att vara på en arbetsplats på inom vård eller butik och sånt här. Men många inom tjänstemannagruppen har ju naturligtvis andra typer av möjligheter. Ja, det ska vi göra så här. Nu har 75. Det kommer inte någon bild på en fråga. Säger någon. Alla andra verkar kunna fråga. Det är nästan 100 som har svarat. Vi gör så här. Vi stänger den pollen där. Så delar vi resultatet och så hoppas jag att ni allihopa ska se resultatet. Och det är väl ungefär som kanske jag misstänkte att det skulle vara att för den stora gruppen av er som lyssnar på det här seminariet så är det större andel av tiden som man ägnar åt distansarbete. Mycket mer än tidigare saknade någon. Okej, lite mer än tidigare. Nästan alltid finns naturligtvis någonstans några som tycker däremellan. Jag hoppas ni valde något av alternativen. Det här är ju ingen vetenskap direkt. Men det vetenskap ska vi ägna oss åt nu. Och då tänker jag göra så att jag lämnar över ordet då till Maria Svensson Wiklander från Remote Lab som ska börja berätta lite grann om både lite grann om Remote Lab och om den här rapporten. Varsågod Maria. Tack så mycket Carl-Fredrik, jag hoppas att ni hör mig bra. Jag heter alltså Maria Svensson Wiklander och är en av grundarna till The Remote Lab som är en kunskaps- och utvecklingsnod, en global kunskaps- och utvecklingsnod för framtidens distansoberoende arbetsliv. Och vi lanserade The Remote Lab den 24 augusti i år men har jobbat med det här initiativet sedan ungefär 2 år tillbaks. Och jag har själv byggt och drivit flera distansoberoende organisationer och har föreläst en hel del, skrivit och agerat stöd i ledningsgrupper och styrelsen för att höja kunskapen kring arbetssätt för team på distans under de senaste 9 åren. Och förutom The Remote Lab så driver vi grundare coworking-hubben Godmorgon Östersund. Och när vi 2007 startade den så slog det oss att
många av våra communitymedlemmar, faktiskt en majoritet som vi hade, de jobbade på distans. Och vi insåg också hur pass ojämlik deras arbetssituation var med jämförelse med sina kollegor som ofta satt på ett och samma ställe. Och att normen om det fysiska kontoret har varit så oerhört stark. Så vi kände att vi behövde belysa frågan för att hjälpa företag i transformationen till att bli mer distansvänliga. Och det var då idén om The Remote Lab föddes. Och vi såg också att det fanns alldeles för lite forskning på det här området och att den här trenden hade inte fått den plats i förarsätet som den förtjänade. Så nu arbetar vi därför med att stimulera mer kunskap genom samarbeten med forskningsmiljöer som institut, forskningsinstitut och universitet. Men också genom att göra egna studier. Och genom den här samlade kunskapen så paketerar vi det i tjänster mot organisationer som till exempel omvärldsbevakningar och attitydskanningar och strategiskt ledningsstöd och så vidare. Och vi tillhandahåller även utbildningar och håller just nu på att utforma en masterclass, en remote strategist masterclass, därför att vi ser att det saknas en roll för den här transformationen ska ske inifrån. Och det vill vi alltså tillsätta. Vi gör också remote sessions varje tisdag, de är gratis. Och vi tar in experter från olika delar av världen som alla har expertkompetens inom något område inom distansarbete. Och innan covid-19 så var det ju många som inte såg den här trenden som vi såg. Och vi behövde ofta förklara och visa på siffror och belysa varför det kräver ett helt annat sätt att se på sin organisation. Men idag så har det blivit väldigt uppenbart för alla. Och vi valde den här tidpunkten för lansering av The Remote Lab just utifrån att det under våren så såg de flesta att det här var övergående och att man skulle komma tillbaka till det normala efter sommaren. Men när man kom tillbaka efter sommaren så insåg man att det här var ju någonting som skulle pågå under en längre period och potentiellt också forma sättet som vi arbetar i framtiden. Och då såg man det här tydliga behovet av att faktiskt adaptera organisationen för att bli bättre för distansarbete. Och distansarbete har ju varit en trend som är stark globalt de senaste åren. Och vi kan se att många startups idag väljer att vara remote first och skippa det fysiska kontoret helt till förmån för att kunna anställa kompetens oberoende av var de sitter geografiskt. Och vi ser också att den här trenden växer och tror att det finns fördelar med och ifrågasätter den här normen om att gå till kontoret mellan 8 och 17. Inte minst utifrån medarbetarnas perspektiv. Och den här studien inledde vi redan i våras då vi såg att det var en otroligt intressant tidpunkt att faktiskt börja studera hur företag hanterade och vad som hände i bolag och hos medarbetare. Och vi valde att göra en separat enkätstudie för företag och en separat för medarbetare. Och utifrån att vi har Mattias Elg i vår advisory board för The Remote Lab så ville vi också nyttja den här kompetensen och erfarenheten som han har byggt upp kring organisationspsykologi under de senaste 20 åren. Och det är en otroligt intressant och viktig vinkel med just organisationspsykologi i det här. Och det här är den andra rapporten som vi släpper. Och vi har släppt en tidigare, en signal scan som gjordes tillsammans med Institute for the Future som finns i Palo Alto. Och där belyste vi lokala signaler i form av aktiviteter, startups, beteenden och annat som har en potential att skala och bli en ny norm. Och båda de här rapporterna hittar ni i sin helhet på vår sida remotelab.io. Remotelab.io under research, där kan ni hitta bra mycket matnyttig information. Tack Carl Fredrik för ordet. Tack själv Maria för det. Remotelab.io, det är research och det betyder ju att ni använder engelska för att jag förstår att det här inte är ett svenskt lokalt fenomen och distansarbete är ju rimligen något som kan göras oberoende av nationsgränser också. Jag ska få berätta lite mer om det om en stund, men nu har du nämnt Mattias Elg och Mattias är alltså med i Remote Labs Advisory Board och har då varit, kan man säga, författare till det här, eller som organisationspsykolog så står du bakom den här rapporten. Och nu, ja, helt enkelt, du får ta och berätta. Jag tror att Maria kommer att hjälpa till lite grann. Ni kommer att ha lite grann, köra det här tillsammans. Men ja, vad står det helt enkelt i rapporten? Tack så mycket. Mattias Elg, jag är organisationspsykolog. Maria, hade du möjlighet att visa lite bilder också?
hjälpa mig med den delen. Roligt att det är så många som är med idag. Som organisationspsykolog har jag under 20 år jobbat med att hjälpa organisationer att kommunicera bättre, att skapa en ökad trygghet, att känna, att få ledare att känna att de gör ett bra jobb, att få möjligheter att utöva ett bra chefskap. När pandemin kom över oss här i våras så var det ett ypperligt tillfälle självklart för mig som nyfiken organisationspsykolog att titta närmare på upplevelsen av det här på, i arbetslivet och på våra arbetsplatser runt om i Sverige. Få se om det här påverkade och på vilket sätt det påverkade, inte minst under just organisationspsykologisk synvinkel. Jag har tittat på några olika områden då, specifikt i det här sammanhanget, och redan innan, ska man säga, innan den här pandemin, som Maria sa, så har det varit en global trend någonstans också att självklart hitta remote-arbete och distansoberoende arbete i större utsträckning. Så vi har ju haft en viss kunskapsbas även där redan från start kring vilka områden som det också kan vara intressant att faktiskt titta på i det här sammanhanget. Vi vet att viljan att jobba på distans är väldigt, vad ska man säga, det är väldigt olika i olika sammanhang, och det finns också ett motstånd att ge sig in i den här typen av arbetsformer och arbetssätt med den här typen av metoder. Vad tänker du där, Maria? Har du utifrån att ni också kom till slutsats att ni ville starta The Remote Lab, vad är det för ditt sätt att kika på det här? Men vi kan ju se att det sedan många år tillbaka har varit en växande trend, inte minst från 2010 och framåt. Och det har kommit väldigt mycket nya verktyg också och förutsättningar för att faktiskt jobba effektivt tillsammans i team på distans. Vilket gör att många organisationer har adapterat det här tankesättet. Men vi kan också se att studier har gjorts innan pandemin. En studie som heter Svenskarnas inställning till distansarbete som släpptes av Svenska Nomader och Wise Group belyste ju att redan innan pandemin så var det ju 89% ungefär av deras respondenter som upplevde att de ville arbeta på distans. Så det här var ju ett önskemål från medarbetarna redan innan. Mm. Ja, det tycker jag är en intressant vinkling, att motviljan och motståndet finns och kanske till viss del lite större utsträckning hos, i ledarskapet hos arbetsgivarna. Det finns en liten rädsla, det finns en, tror jag, det här kan vi tolka på massor av olika sätt, men att man tappar lite kontrollen över sina medarbetare, man känner att självförtroendet försvinner lite grann i ledarskapet och så vidare. Men det kan vi ju verkligen diskutera. Det är ett spännande område. Vi har tittat på ledarskapet. Vi har tittat lite på den upplevelsen av arbetsgivaransvar. Attityder och viljor kring det här. För det är också någonting som känns viktigt såklart. Jag har jobbat med organisationskultur i många år. Och fram till för 3-4 år sedan så stod jag på föreläsningar och sa att det går inte att mäta organisationskultur på ett vetenskapligt sätt. Men det där har jag fått äta upp. I takt med att data flödar allt snabbare också, så har jag under de sista 2 åren just kunnat titta ganska mycket på hur organisationskultur faktiskt ser ut på arbetsplatser och mäta det och se till och se också hur det kan förändras och utvecklas på arbetsplatser. Och där ser vi också en viss förändring under pandemin. Det vill säga att kulturen är någonting som påverkas, och det kanske låter självklart, men det är väldigt spännande att titta på det för typ av faktorer som påverkas. Inte minst också arbetsvälbefinnandet, och här har vi också valt att ta med WO5s instrument, WO5, för att kika på där vi har mycket data sedan tidigare och att titta på hur har det också sett ut under pandemin, och för att kunna validera de här svaren i viss utsträckning, så att vi vet också att det är faktiskt en skillnad i upplevelsen under pandemin jämfört med innan, så att det här är någonting som vi faktiskt kan titta på. Ska vi gå vidare lite till nästa bild? Och vi vet nu också att det är liten text i det här. Ni är självklart välkomna att ladda ner rapporten sen för att läsa lite mer i detalj och titta på det här. Men vi, utifrån det här så har vi tittat på några olika områden, och inte minst beredskapen är någonting som är intressant. Det vill säga hur stod våra svenska arbetsplatser rustade när pandemin drog in. Och där har vi bland annat då undersökt det här med upplevelsen av de här distansoberoende plattformarna och IT-verktygen. Och det är någonting som många har uttryckt, och det känner ni säkert igen också, ni som lyssnar, att man har blivit så otroligt mycket bättre på att hantera och använda de här verktygen. Då har man från början upptäckt att, när vi, om vi tittar lite på skillnad i svaren under perioden, när vi gjort undersökningen från april till augusti, så ser man också att i början var det såklart en större oro, en större ångest kring hur man skulle göra, hur man skulle använda det här. Sen har man sett lite grann i takt med att den här perioden utvecklats också att från att från början ha känt att man är rätt bra på det här, det funkar ju faktiskt ganska bra, det vill säga från början var en ganska positiv upplevelse, har man också märkt att
man ser där att det är fler som faktiskt börjar se också bekymren, utmaningar. Man, i takt med att man lär sig verktygen, så ser man också bristerna eller kanske sådana funktioner som man skulle önska i större utsträckning. Så det är otroligt intressant hur kompetensen och kunskapen ändå snabbt ökar på det sättet. Vad säger du där, Maria? Jag har ju själv tycker att när det gäller Zoom till exempel, så bara som ett exempel, så den här funktionen är att faktiskt kunna ge som tydligt gå ut i breakout rooms och liknande och prata tillsammans i mindre grupperingar. Det tycker jag påminner mycket på bikuber och sånt som jag som psykolog har jobbat med i 20 år. Men vad tänker du där, Maria? Ni har väl sett flera exempel på det här med hur man faktiskt hittar nya funktioner. Ja, men utifrån att man har fått mer kunskap, dels om de verktyg som man själv jobbar med, men också verktyg som andra jobbar med, så ser man ju också vilka funktioner som ens egna verktyg faktiskt saknar. Men här kan vi ju se ganska tydlig brist i självförtroende kanske också hos arbetsgivarna, därför att om man tittar på hur det ser ut hos arbetstagarna, så har ju de en upplevelse av att det har funkat ganska bra, precis som du sa, medan arbetsgivarna, en knapp tredjedel av arbetsgivarna ser att det här är någonting som man inte riktigt har varit beredd på och heller inte har i sin organisation idag. Så att det råder lite delade meningar där. Ja, och då är frågan om det är prestationsångest eller om det är dåligt självförtroende eller en slags kombination. Men det är ju intressant att arbetsgivarna får en tydlig känsla direkt att har vi egentligen tillräcklig beredskap. Och det kommer vi in lite på arbetsgivaransvaret också, tänker jag. Att även på det området så verkar det ju som att arbetsgivaren själva inte riktigt upplever att de har den kunskapen som man önskar att man hade haft. Vad tänker du där? Ja, men precis. Man kan ju se utifrån ledarskapet. Visst var det frågan, förlåt. Ledarskapet, där kan man ju se att man som medarbetare upplever att man har ett bra stöd i sin, från sin arbetsgivare eller från sin ledare. Men att man som organisation ser att man har tydliga brister i sitt ledarskap. En annan sak som vi kan se är ju också att en stor del upplever att man inte har kontroll över sitt arbete mer än halva tiden. Vilket också då är en reflektion kring rollbeskrivningar och tydlighet i rollfördelningar mellan medarbetare. Och hur pass tydligt är det egentligen? Och det i sin tur tyder ju på brister i ledarskapet. Så det finns ju definitivt. Det tycker jag är en jätteviktig fråga. Om jag skulle välja en fråga som jag har jobbat med i 20 år som psykolog ute på svenska arbetsplatser, så är det just en ökad rolltydlighet. En ökad upplevd uppdrag. Alltså en tydlighet när det gäller att uppleva sitt uppdrag på bästa sätt. Att dessutom veta vad kollegorna upplever att de ska göra. Det vill säga att dialogen kring vad jag har för roll och vad mina kollegor har för roller när vi ska nå ett gemensamt mål. Den dialogen är otroligt viktig. Och där är cheferna självklart otroligt viktiga att skapa förutsättningar för att man med sina kollegor ska kunna prata om sitt uppdrag och sin roll. Och i det här fallet så är det, ser jag det som en utmaning som, från psykologrollen också, att det blir lite mer utmanande att faktiskt skapa de här samtalen, skapa de här dialogerna, se till så att människor får prata om hur de upplever vart man befinner sig just nu i arbetsprocessen eller i sitt projekt och liknande. Men definitivt finns det nya funktionaliteter i de här digitala verktygen som gör det här mycket väldigt möjligt ändå. Tycker jag är otroligt spännande. Du nämner ledarskapet och det är ju väldigt intressant att titta på det. Att det har jag inte kunnat titta på djupet i den här studien under sommaren, våren och sommaren. Men i forskning som kommer nu också, som vi kan ta del av, så ser vi att ledarskapsegenskaper, det som uppskattas i den här virtuella världen, det är något helt andra än vad man tidigare uppskattat på arbetsplatsen. Om ni tänker den vanliga sociala svenska arbetsplatsen från förr, där tillskrev man ledare alltså positiva egenskaper såsom att man hade karisma, man hade möjlighet att verbalt ta ett rum, man kunde öka rörlighet, var verbalt rörlig, man hade sociala förmågor, man hade en lyhördhet just med ett fysiskt sammanhang. Att det finns olika typer av egenskaper. I den forskning som kommer nu, det vill säga att de vi väljer som våra ledare i de virtuella mötesrummen, det är snarare personer som har egenskaper som landar in i att vara, se till att saker blir gjorda på ett väldigt konkret plan, att hjälpa medarbetarna och sina kollegor att faktiskt få saker gjorda, att hitta lösningar på problemen. Det vill säga att det blir väldigt mycket mer konkret, väldigt mycket mer operativt ledarskap. Det är de som får som saker gjorda som uppfattas som duktiga ledare i det här sammanhanget. Och det är en otroligt intressant förskjutning tycker jag, inte minst av
hur många också chefer och ledare på svenska arbetsplatser idag som känner sig lite vilsna, det vill säga att blir de inte lyssnade till på samma sätt längre. Och det är någonting som jag tycker märks i det här också, att de uttrycker att de har inte riktigt kunskapen, de har inte riktigt beredskapen att möta den här typen av nya mötesformer, medan medarbetarna faktiskt ändå upplever att de har ganska bra stöd av sina chefer. Så det känns ju också positivt och roligt att det till stor del ändå är många, även om de är oroliga för framtiden, även om de har en ökad känsla av att det är någonting som är lite oroligt just nu, så upplever de att de har stöd från sina chefer. Om vi tittar på nästa bild där så kan vi också just få in det då när det gäller kulturen och attityder och vilja i det här. Att, det var någon som också kom med en fråga, såg jag i chatten här, kring hur mäter vi kultur, och det är väl egentligen ett tillfälle för ett eget seminarium, men de här nya kulturtestskalorna som finns utvecklade, så får man in attityder och värderingar och kartlägga och jämföra bland annat hur chefer ser på det här och medarbetare. Ofta finns det diskrepanser i det läget. Och här ser vi då som tydligt att det är många av arbetsgivarna vad gäller vilja inför framtiden också, att man vill inte fortsätta jobba på distans. Man har ganska stort motstånd mot det. Man vill att medarbetarna ska komma tillbaka till kontoret, till arbetsplatsen. Medan medarbetarna själva, 96%, upplever alltså att man i viss utsträckning vill jobba på distans. Och den här kraften kommer att vara viktig. Den kommer att behöva tas om hand också i svenskt arbetsliv framöver. Vad tänker du där, Maria? Vad blir dina reflektioner? Nej, men de här olika resultaten kopplar ju väldigt mycket tillbaks till arbetsgivaransvaret som man har som organisation, där egentligen 6 av 10 respondenter uppger att de inte har någon koll eller lite koll, för lite koll på sitt arbetsgivaransvar. Ja. Och det speglas ju lite kanske utifrån den här viljan. Har man inte en vilja till att arbeta på distans, så kanske det också är svårt att ta till sig ny kunskap, lära sig, utveckla sitt ledarskap, utveckla sin beredskap och också ta sitt ansvar i de här frågorna, om det enda man vill är att medarbetarna ska komma tillbaka till kontoret. Det är ju såklart en spekulation, men det skulle kunna vara på det sättet. Så sammanfattningsvis, det finns mycket mer att läsa här, så att ni är välkomna att ta del av rapporten. Men det här är alltså ett svenskt arbetsliv som är lite omskakat, inte bara när det gäller digitala verktyg. Det finns också organisationspsykologiska effekter som på våra svenska arbetsplatser. Så det känns roligt och spännande. Vi kommer fortsätta följa det här också under hösten, att följa upp, fortsätta ställa frågor och se utveckling. Det kommer bli väldigt spännande. Bra, tack Mattias och Maria för den genomgången. Och jag ser att det pågår lite diskussioner i chatten. Jag tycker att ni som lyssnar på det här seminariet, om ni har egen kunskap, dela gärna mer av den i chatten till varandra. För att jag vet att det är oerhört mycket, det är över 130 personer med som sitter här. Och många av er är ju väldigt stora experter inom era respektive områden. Det är oerhört trevligt om ni kan tänka sig att dela mer av det här. Och om ni känner att ni har något svar eller något tips på någon av de frågorna som ställs i chatten, kom gärna med det och dela mer av det. Nu tackar vi Maria och Mattias för en liten kort stund. Ni kommer tillbaka snart. Och jag hälsar då Andres Enarsson välkommen. Då ska vi se, då kopplar vi in dig, Ann-Therese, vad trevligt. Du är vd för, ska vi, Maria koppla ner också den här Shares, precis va? Och du kan stänga era kameror en stund. Ann-Therese, du är vd för Futurium, som står i bakgrunden på min bild här, tankesmedjan för framtidens arbetsliv. Och den är ägd av TCO och TCOs förbund, vilket gör att den har någon typ av facklig utgångspunkt, även om det inte är en facklig tankesmedja. När de pratar här, Mattias och Maria berättar om den här rapporten och attityderna som finns, så säger de att det är ganska stor skillnad i svaret mellan arbetsgivare respektive arbetstagare. Vad säger du om det? Jag gör ju några reflektioner när jag tog del av den här rapporten. Vi tar ju del, precis som många andra, av det mesta som skrivs och undersöks just nu om vårt nya distansarbetande arbetsliv. Det jag reflekterar över, det är väl att mycket av det här ändrade arbetssättet som vi kastades in i är ju på något sätt ett lackmuspapper också på organisationer och verksamhets transformationsförmåga överlag. Hur redo var vi egentligen att byta arbetssätt? För digitalisering är ju egentligen grund och botten mycket en fråga om förändrade att arbeta annorlunda. Det är oftast en större innovationskraft i det ändrade arbetssättet än själva nya tekniska lösningar. Vilket det här blir så otroligt tydligt, tycker jag, på.
där många chefer så att säga upplever sig sakna verktyg och effektivitet. Det var ju glädjande av att medarbetare ändå så att säga upplever i så stor utsträckning ha ett sånt stort stöd av sina chefer och ledare ändå. Tittar vi globalt sett så finns det ett större, ska man säga, tveksamhet kring det stödet om vi tittar på utanför Sveriges gränser. Men det är klart att det visar en del på att man har helt enkelt lite klurigt i att tillämpa det tillitsbaserade ledarskapet. Men jag ska också till ledare, chef och ledares försvar ändå säga att det också samtidigt har varit ett både plötsligt och en kris samtidigt som vi har gått igenom det här. Vilket gör att människor eftersträvar kontroll i högre utsträckning än kanske under andra förutsättningar. Men det som jag slås av ändå, det är några saker, och det är just att många arbetsgivare uppger sig sakna kunskap om arbetsgivaransvaret när det gäller just arbetsmiljön, hela 40%. Det är lite för många, jag blir lite bekymrad över det, att vi upplever att vi saknar kunskaper om hur vi är, vårt ansvar när det gäller just arbetsmiljön. Det tycker jag är slående. Det andra som jag vill kommentera också var ju det som Mattias var inne på, att andra ledaregenskaper så att säga blir mer tydligt och efterfrågat i en virtuell miljö. Och då tänker jag, när Mattias redogör för de typiska egenskaperna och hur man bygger team och hur man faciliterar dem på bästa sätt, så är det ju tydligt att de färdigheterna tränar man inte minst faktiskt inom gamingvärlden väldigt mycket. Skulle jag vilja säga. Det är ju ett väldigt snarlika ledarskap som man har och tränar i olika strategispel. Så det är lite spännande betraktelse tycker jag. Att vi kanske lite putslöstigt sagt att vi kanske har haft lite för få gamers då som ledare som chefer och ledare. Men det där kan man ju titta lite närmare på. Det som jag också tänker på är att ur det här med ledarskap och så brukar vi, vet ju att vi tenderar, vi människor, att tilldela våra ledare och chefer olika status beroende på utbildning, kön framförallt och inte minst utseende och sådana saker. Och vi vet att kvinnor, framförallt kvinnliga chefer, oftast då i första hand ses som kvinnor och i andra hand chefer. Men det försvinner faktiskt helt i det virtuella ledarskapet. Det är väldigt intressant att vi får på så sätt. Det är ju sant, och det här är ju många som sagt aspekter. Jag vet ju, ni kan ta Maria och Mattias, kan vi välkomna tillbaka så kan vi få in alla tre här i bild och sådär. Andreas, jag vet att ni har på Futurion gjort ett litet arbete kring en annan aspekt på distansarbete som handlar om kontroll och övervakning. Kan du bara berätta så kort som du kan om den lilla grejen? Jo, men vi ser ju liksom redan med utveckling av tekniska hjälpmedel och så i den tid vi redan var inne i innan pandemin, så har vi ju en starkt ökad, alltså kraftig ökning av olika övervakningsverktyg som man använder sig av inom olika organisationer. Naturligtvis oftast motiverat utifrån säkerhet, kvalitet och kontroll. Men någonstans så börjar gränserna flyta, och vi ser internationellt sett så använder ungefär, jag tror att det finns mätningar från Gartner, om 80% av företag och arbetsplatser använder olika övervakningsverktyg. Och vi ser under våren här att de sköt i höjden i väldigt mycket, just för att liksom möta det ökade kontrollbehovet och därmed också förstås övervakning av oss medarbetare på distans. Så att även om vi har suttit kanske hemma i soffan vid köksbordet, så är det många av oss som också har då blivit betydligt mer övervakade än tidigare. Tangenter, tryckningar, var vi är, var vi står, vad vi gör och vad vi tittar på helt enkelt. Ja, som sagt, det finns ju många aspekter och det är en snabb förändring vi lever i. Det här måste vi träna integriteten tycker jag för medarbetarna. Var går gränserna här? Och det är en ny diskussion vi behöver ta, framförallt nu med ökat distansarbete i framtiden också. Precis. Jag menar, har arbetsgivarna rätt att veta var du sitter någonstans nu om du bara gör ditt jobb? Det är många saker man kan diskutera där. Men Maria, tänkte du din ingång i det här med distansarbete har ju egentligen inte med pandemin och corona att göra, utan det är väl någonting som är ju en process. Du pratar om att det är en process som har pågått en tag. Den här skjutsen som man ändå måste säga att pandemin ger distansarbetsfrågan. Är det liksom någonting bra, alltså om man bortser från att det är ett elände och tragik och allt möjligt medicinskt sett och liksom på många personliga plan, ur den smala delen som handlar om distansarbete, vad säger du om den kopplingen?
Ja, men där kan man ju se att i all förändring så sker ju den enligt någon form av normalfördelningskurva där man har early adopters, early majority och så vidare. Och där har vi liksom tryckt ihop den här normalfördelningskurvan ganska drastiskt till att från en vecka till en annan helt bli utkastade i distansarbete och få bygga våra nya verkligheter utifrån det. Så det är klart att det är överväldigande. Mm. Vi ser ju också ganska mycket nu reflektioner kring det här med att vara kreativ på distans och hur funkar det och behovet av socialt utbyte och så vidare. Det vi försöker att poängtera där handlar ju väldigt mycket också kring att man måste prioritera den fysiska tiden. Det här handlar ju i mångt och mycket om hybridarbete. Och något som också har skett är ju att distansarbete har blivit synonymt med hemarbete, vilket inte alls är fallet. Hemarbete är ju en del av distansarbete såklart, men du kan jobba på distans från ett coworking-ställe och då får du den sociala interaktionen. Men så att det finns mycket frågetecken kring det här, men det är inte så länge vi har hållit på. Om man tänker på hur länge vi har byggt våra arbetssätt fram till nu och hur lång tid det här faktiskt har pågått, så är det ju såklart att det finns vissa skavningar i sättet man arbetar på och att man måste hitta nya sätt att jobba på istället för att försöka tvinga in och digitisera de tidigare arbetssätten. Det man måste göra är ju att faktiskt digitalisera dem och jobba på distans på ett helt annat sätt. Mattias, när jag läser rapporten och hör dig berätta om de här skillnaderna mellan attityder och beteenden från medarbetare och arbetsgivare eller chefer. Så om jag förstår det rätt, så det ena är att medarbetarna tycker att de har fått hyfsat bra, att liksom deras chefer och arbetsgivare har betett sig ganska okej och liksom har verkat ganska förberedda, medan de arbetsgivarna och cheferna själva känner inte att de har varit så förberedda som de hade önskat. Har jag tolkat det rätt då? Ja, jag tror att det är det som ligger i upplevelsen. Ja, men sen då när man frågar nästa fråga, att efter den här pandemin då, som ju ändå är en ganska stor faktor i frågan, så vill nästan alla arbetstagare då fortsätta ha det som nu ungefär, med liksom mer eller mindre, medan arbetsgivarna då, som ansågs vara mindre förberedda, vill ha alla arbetstagare tillbaka. Den konflikten som kommer att uppstå här, vad tror du den kan komma innebära? Ja, den märker vi av redan nu idag, bland annat i några av de verksamheter jag jobbar just som organisationspsykolog för närvarande. Där har man väldigt kommit olika långt i den dialogen även nu efter sommaren och på vilket sätt man tar sig an hösten. Vissa arbetar lite mer avvaktande fortsatt och i avvaktan på vaccinet, i avvaktan på att saker ska bli som förr, medan andra har ett väldigt aktivt arbete att faktiskt, hur ska nya formerna se ut? Att man sätter det strategiskt viktigt i ledningsgruppen och faktiskt börjar hantera det på ett väldigt strukturerat sätt där man jobbar och kikar på hur man ska kunna arbeta med det här i det längre perspektivet. Att man också har sett vissa vinster i det här, att faktiskt vissa möten ska hållas virtuellt. Det finns inget som syfte med att samlas och betala för dyra kontor, utan där handlar det om att faktiskt titta på vissa möten virtuella och samtidigt hitta några möten där man faktiskt möts fysiskt för att motverka det som Maria beskriver med social isolering eller att man också behöver hitta vissa kreativitets- innovationsskapande möten. Men det verkar ju lite grann också som att en del personlighetstyper, om man får säga så, nu det är väl kanske till psykologen jag pratar då, passar distansarbete bättre för och andra sämre för. Det kan ju handla om liksom behovet av social interaktion och behovet av eller vad det nu kan vara. Maria kanske också vill säga att ni får öppna ordet till er där. Distansarbete på något sätt har ju utgångspunkt i frågan, var arbetar du som mest effektivt? Det är ju väldigt få som svarar, jag jobbar mest effektivt på mitt kontor mellan 8 och 17 varje dag. Så det här handlar ju mer om att anpassa sig efter de olika behoven som medarbetarna har och att kunna möta det på ett sätt. Det innebär ju inte att alla måste jobba på distans, utan det innebär att skapa en jämlikhet kring de som faktiskt vill och jobba mer effektivt på distans och de som faktiskt sitter på samma kontor. Jag bara kan lägga in en fråga i chatten här från Kiki Liljeblad som skriver så här: jag upplever att extroverta personer lider av att vara hemma, men att vi som upplever oss som introverta ogillar onödigt prat i dörröppningen, ser det som plågsamt. Vi tycker att distansarbete är toppen. Finns det någon forskning på det här? Det är ju en väldigt intressant fråga, för det har ju liksom skiftat mellan de här två personlighetstyperna, om man nu förenklar verkligheten, har ju liksom fått byta plats lite grann.
Och det börjar komma lite forskning på området, men än så länge är den lite, säger den, motsägelsefull. För vissa av de extroverta personerna, de hittar samtidigt en väldigt härlig och rolig miljö där hemma nu med gymnasieungdomar och allt som har varit hemma. Så det blir både och, det blir liksom olika typer av effekter i det här. Så att det är lite tidigt än att uttala sig allt för hårt kring vilka personlighetstyper som passar för vad. Men det är definitivt något som kommer att fortsätta undersöka. Vi har så mycket data på just den typen av egenskaper, så det kommer definitivt komma mer. Och sen, bara en reflektion som vi har fått hos oss och mycket frågor kring, och just det att vi har sett väldigt stora effektiviseringsvinster just framförallt i väldigt stora bolag, och det handlar ju mycket om att man this could have been an email liksom, så där, att man effektiviserar mycket mötestid och så, särskilt alltså i stora bolag. Men att man undrar lite nu, och vi får se om det kommer forskning och undersökningar på det. Man är inte riktigt lika säker på om man gjort samma utveckling vad gäller just utveckling, vad gäller innovations. Att man ser liksom förmodad innovationsförluster och sådär. Det är väl det man sitter och klurar på, tror jag. Det är kanske någon som är med här på seminariet som har mer kunskap om det, får ni gärna dela. Men vi letar efter det, och just att stora bolag så att säga upplever de största vinsterna, men små och mellanstora bolag har tyckt att det har varit lite tuffare. Det är väldigt bra synpunkter och inspel i chatten, så kolla gärna den allihopa ni som lyssnar. Andreas, du jobbar ju på ett fackligt ägt tankesmedja. Fackligt arbete handlar ju om att medarbetarna ska få någon typ av inflytande över sin egen vardag och göra det i grupp tillsammans. Och att, liksom så. Det borde väl vara mycket svårare om fler distansarbetar? Jo, men det är klart att det får långsiktiga effekter. Dels så reflekterar jag, arbetsmiljön är en otroligt viktig fråga för oss naturligtvis. Men sen är det ju så att om man tittar på vanlig organiseringen så att säga som fackförbund, naturligtvis har ju alltid varit mycket central, alltså arbetsplatsen varit central för rekrytering och för möjligheten att liksom påverka. Så att det är klart att det kräver ju också att alla verksamheter oavsett får ju liksom tänka om och ändra arbetssätt. Så vi ställer helt nya krav. Men det vi också får titta på, det är liksom på väldigt lång sikt också. Om man tittar på att arbetet har ju då varit koncentrerat och sen industrialismens intåg på något sätt har ju den fysiska platsen varit väldigt dominerande, fabrikerna liksom, och till och med stämpelklockor mer eller mindre. Nu när liksom arbetet inte riktigt behöver vara så att säga fäst vid en fysisk plats, och vi har haft fasta anställningar som norm på den här fysiska platsen, vad händer när det ena faller också det andra? Så här är det naturligtvis viktigt att vi följer utvecklingen och ser om det här är någon slags kickstart också för gigekonomin naturligtvis på sikt. Så behöver vi fasta anställningar? Leder det här till andra, att liksom pusha det här på processen att förnya anställningsformer också så att säga? Vi börjar närma oss, liksom, det är inte avslutat än, men snart är det. Jag funderar lite grann på, ja, du kommer hinna säga mer, Andreas, jag lovar. Bara 190 skallen här. Jag tänker också att på sikt så får man också se vad har effekterna blivit. Naturligtvis är det distansoberoende, vi ska kanske sitta på andra ställen, men nu har ju de facto faktiskt många suttit hemma. Vad har det inneburit? Kan det vara någon risk på sikt, tänker jag, när det gäller just vårt jämställdhetsarbete? Har vi till exempel, har kvinnor i ännu mer så att säga deltagit i att sköta så att säga hushållssysslor och fått stå och tagit med. Du kan ju städa när du ändå är hemma liksom, är det den grejen? Så att, ja, så att du inte får en backlash där, utan att du verkligen tänker och funderar kring det, och hur påverkar det våra värderingar och arbetssätt på sikt. Mattias och Maria, ser ni någon skillnad i de här värderingarna när det gäller män och kvinnor? Någonting vi har egentligen tittat på i rapporten, och nej, inte i den här studien har vi gått in på den typen av faktorer. Det är ju jättespännande såklart att se hur, om man i det här trygghetsskapandet går tillbaka till invanda mönster eller rutiner på något märkligt vis, men nej, vi har inte tittat på det i rapporten. Men om vi ställer en fråga, förlåt Maria. Ja. Nej, men det kan man kan se från tidigare rapporter, den här som jag refererade tidigare, svenskarnas inställning till distansarbete, så är det ju framförallt kvinnor i åldersgrupperna 21 till 45 tror jag, som framförallt skulle tacka nej till jobb om inte möjligheten till distansarbete finns. Så att, absolut.
det här handlar ju också om faller tillbaka på det här med kontrollen över den egna personalen som vi pratade om tidigare, och att det är ju egentligen en falsk inlevelse som man har som arbetsgivare, att det behöver inte nödvändigtvis vara så, för människor tenderar att överarbeta i större utsträckning när man jobbar hemifrån snarare än att leverera. Peter Pettersson kan stänga av sin videokamera om han vill. Vi ställer en fråga till er allihopa nu som ni får svara jättekort på. När vi nu liksom har massa nya kunskaper som vi har i och för sig fått i oss på ett väldigt snabbt och koncentrerat sätt. Vad är de viktigaste verktygen som liksom vi saknar, som vi behöver liksom bli mycket bättre på för att få det här att bli ett system där vi har samma syn oavsett om vi är arbetsgivare, chefer, arbetstagare, mellanchefer, vad vi nu kan vara. Så att vi liksom får en ordning som vi är överens om. Vad säger Mattias, Maria kanske först? Ja. Jag tänker att ett område, så jag såg en fråga i chatten om det, ett område som blir väldigt viktigt fortsatt, där vi också har jobbat inför pandemin, handlar om inkludering också, tycker jag, att använda verktyget som faktiskt hjälper exempelvis med individer med funktionsnedsättningar och variationer att komma in på arbetsmarknaden. Det tycker jag är ett område som är otroligt viktigt. Här har de också stora chanser att komma in, exempelvis individer med autism. Jag har sett forskningssammanhang passar den här typen av kommunikation, typen av arbetsuppgifter, typet sätt att jobba fantastiskt bra. Så det där gäller att jobba vidare på, tycker jag. Maria, har du något att lägga till där? Ja, men jag tror att distansarbete mycket utkristalliserar de utmaningar som man har i organisationen i övrigt. Och det kräver ju att man har en glasklar koppling mellan visionen ner till målen, ner till aktiviteter som sker av medarbetare, för att också uppfylla det här självledarskapet som jag sett pratas om i chatten. Men så att det är liksom en övergripande organisatorisk och strukturell fråga, och man kan inte se det som att vi ska digitalisera de arbetssätt vi har. Vi måste hitta nya sätt att jobba på, och det finns väldigt bra exempel, så lär av till exempel de remote first startups som finns. Mm. Precis, då ska vi säga så här, vi ska börja gå mot slut. Jag tänker faktiskt ta mig friheten att ställa en fråga till er till här nu. För att snart, eller förhoppningsvis snart, så kommer coronapandemin vara över, den här stora den som påverkar oss så mycket. Och hur tror du då att det kommer bli med distansarbetsfrågan? Kommer det fortsätta vara ungefär lika mycket på distans som under pandemin, eller kommer det bli vanligare än det har varit innan pandemin? Eller kommer det vara precis som det var förut, att det går tillbaka till livet som det var innan vi drabbades av det här obehagliga viruset? Ska vi se här hur man svarar där. Det ser ut som att de allra flesta tror lite grann på den här, jag ska säga, håller sig till den delen som är kanske arbetstagarnas åsikt, att man önskar att det ska bli mera distansarbete. Och det ser ut ungefär så här då, att 85% säger att det kommer bli vanligare för mig än vad det var innan. Med andra ord, det här har liksom skjutit på utvecklingen på ett tydligt sätt. Några kommer säga att det kommer vara lika som innan, och en del kommer vara säga att det är ungefär som nu. Ska vi se, ser ni den här nu? Eller har jag sett att jag klickar upp den i alla fall, så kan ni titta på den här. Det är väl ingen överraskande bild, för att jag tror att den här gruppen vi har ibland oss är väl förmodligen en grupp tjänstemän i huvudsak, gissar jag, som har stora möjligheter att förflytta sin arbetsplats hemåt. Från min sida bara kommentar. Jag tycker det blir så otroligt påtagligt och viktigt när vi ser det här utfallet och resultatet. Men det vi började idag, att vi ser att vi har många, alldeles för många chefer och ledare idag som är osäkra och okunniga om arbetsgivaransvaret vad gäller just arbetsmiljön. Och det ställer ju helt nya krav naturligtvis. Hur fångar jag upp medarbetare som inte mår bra? Hur, så att säga, liksom även den fysiska arbetsmiljöns nya krav? Är det rimligt att vi ska stå för skrivborden och skärmarna själva? Etc. med mera. Och det finns många nya krav som dyker upp nu. Så att det,
Det är bråda tider. Det är bråda tider och vi är i en process som har pågått länge men som fått en väldigt stor skjuts i år. Tack så hemskt mycket Ann-Therese från Futurio, Mattias, organisationskonsult och med i styrgruppen till Remote Lab. Maria som är grundare, medgrundare till Remote Lab. Och rapporten som vi har pratat om, den finns på remotelab.io under research. Den är fri att ladda ner. Det finns en artikel i Arbetsvärlden, på tidningen Arbetsvärlden som finns på internet som är skriven och publicerad idag om den här rapporten. Ta del av det allihopa, det är ni mycket välkomna att göra. Vi återkommer med mer inspel i den här frågan så småningom. Och återigen säger jag åt er, ta gärna del av det som snackas som har varit i chatten. Det har varit mycket kunskap som har delats mellan er som har suttit i eller suttit och lyssnat på det här också. Stort tack allihopa för idag och återseende.